Hårda tider kommer för alla som kommer vara på denna jord som inte följer mörkret. Antikrist, som han kallas. Laglöshetens man är ett annat ord. Han kommer träda fram, längre fram, och upphäva sig mot allt som heter, liksom, som är, kallas Gud, liksom, och påstå att han är Gud själv. Han kommer vara en väldigt ond människa, och jag ska läsa lite ifrån Bibeln om denna person. Men först ska jag läsa lite om Satan snabbt. Uppenbarelseboken 12:4 står om Satan. Hans stjärt drog ned med sig en tredjedel av himlens stjärnor. Alltså när Satan, som en gång kallades Lucifer, var i himlen. Tro det eller ej, det kan låta konstigt. Men då så var han en god ängel. Och han prisade Herren, han prisade Gud, men sen blev han högfärdig och ville bli som Gud, och han fick inte vara kvar, och han lurade då en tredjedel av himlens fallna änglar då, som föll med honom ifrån himlen, och han kastade ner dem på jorden, och en tredjedel av alla änglarna följde ju Satan. Och det de gör nu, det som Job kan vi läsa om, att Satan, när han stod framför Gud och Gud frågade han, vad gör du för någonting? Jo, då sa Satan att jag går upp och ner från jorden och neråt, alltså ner i helvetet. Så han är både på jorden och i helvetet samtidigt. Och makterna i helvetet är mycket mer fruktansvärda än vad vi kan ana. Det är ord från Jesus som jag har fått. Och det kommer ju träda fram en då som heter Antikrist. En dåre rent ut sagt. Som tror på lögner. För om man bara läser Bibeln och förstår att det är sanning, så kommer han ju se att det står att den som är Antikrist, det vill säga han som är det, kommer brinna i framtiden i all evighet. Det går inte att ändra på. Den som får den rollen kommer brinna i all evighet. Det kommer vara kört för den personen. Så att välja, vilja vara det och tro på Satans lögner, lögnens fader, som Bibeln säger, Johannes 8:44. Liksom, hur kan man tro på Satan? Det är bara dåraktigt, men väldigt många gör det. Och Antikrist, vi kan läsa om honom. Jag ska läsa lite från Uppenbarelseboken 13. Där står det om vilddjuret från havet. Och han kallas vilddjur. Och jag såg ett vilddjur stiga upp ur havet. Det hade 10 horn och 7 huvuden. Och på sina horn 10 kronor. Och på sina huvuden hädiska namn. Vilddjuret som jag såg liknade en leopard. Och det hade fötter som en björn. Och ett gap som ett lejon. Och draken gav det sin makt och sin tron och stor myndighet. Ett av dess huvuden såg ut som om det hade blivit slaktat och dödat. Men dess dödliga sår hade läkts. Hela jorden förundrade sig över vilddjuret och följde efter det. Det är ond magi de kör. Ond häxkraft, om man säger det så. Och man tillbad draken därför att han hade gett sin makt åt vilddjuret. Och man tillbad vilddjuret och sa det. Vem är som vilddjuret och vem kan strida mot det? Och åt vilddjuret gavs en mun som talade stora och härdiska ord. Och det fick makt att göra så i 42 månader. Det öppnade sin mun för att härda Gud. För att härda hans namn och hans tabernakel, de som bor i himlen. Och åt vilddjuret gavs makt att strida mot det heliga och besegra dem. Och det fick makt över alla stammar och folk och språk och folkslag. Alla jordens invånare kommer att tillbe det. Alla som inte har sitt namn skrivet i livets bok som tillhör lammet, det vill säga Jesus,
som är slaktat från världens grundläggning. Den som har öron må höra. Om någon måste gå i fångenskap ska han gå i fångenskap. Och om någon måste dödas med svärd ska han dödas med svärd. Här visar sig det heligas uthållighet och tro. Det är svårt att följa Jesus. Och Satan ger ju antikrist en väldans mycket makt. Så sätt. Så han kommer ju vara mer än en människa om man säger så. Och jag läser vidare. Och jag såg ett annat vilddjur stiga upp ur jorden. Det hade två horn som ett lamm men talade som en drake. Det utövade det första vilddjurets hela makt inför det och för jorden och dess invånare att tillbe det första vilddjuret vars dödliga sår hade blivit läkt. Det gör stora tecken och får till och med eld att falla från himlen ner på jorden i människornas åsyn. Genom det tecken det har fått makt att göra inför vilddjuret vilseleder det de som bor på jorden. Det befaller jordens invånare att göra en bild åt vilddjuret som har ett sår av ett svärd men levde. Och det fick makt att ge livsande åt vilddjurets bild så att bilden till och med kunde tala och låta döda alla de som inte tillbad vilddjurets bild. Och det tvingar alla små och stora, rika och fattiga, fria och slavar att ta emot ett märke på högra handen eller på pannan så att ingen kan köpa eller sälja utom den som har märket, vilddjurets namn eller dess namns tal. Här gäller det att vara vis. Den som har förstånd må räkna ut vilddjurets tal. Tydligt är en människas tal och dess tal är 666. Det finns ju en hel del som, ja, det finns ju olika spekulationer med olika personer som lever på denna jord just nu, att folk tror att den och kanske den olika personer är antikrist. Och en av dem som är mest, som väldigt många tror och som det verkar som väldigt många har fått visioner och drömmar om och så vidare, är Barack Obama. Hans namn eller någonting, jag kommer inte ihåg exakt hur det var när man kollar det, men det blir 666 typ har jag för mig, någonting sånt. Det är något satanistiskt med det i alla fall. Jag kommer inte ihåg just den punkten just nu, men det går att söka på Google. Men i alla fall, jag säger inte att det är Barack Obama eller någon levande person på denna jorden nu. Jag säger inte att det är så. Men jag säger att jag misstänker att det kan vara Barack Obama. Om det är någon som lever på jorden nu som är, eller då kommer bli rättare sagt, antikrist. Så är min gissning Barack Obama. Jag har fått två olika drömmar om att om Barack Obama, att han är antikrist. Men de är lite otydliga och jag vet andra som har fått det, drömmar som påstår att det är väldigt tydliga drömmar och de är säkra på sin sak. Men jag vet inte, jag kan inte tala för dem. Men jag säger inte att Barack Obama eller någon som lever på denna jord nu är det. Jag säger att jag misstänker att det kan vara så. Men jag måste få bekräftat från Gud ett klart svar. Det får jag ibland och ibland så får man mer liknelser eller lite oklara svar som Gud vill att man ska fortsätta be om. Så att jag vet inte vem det är, men i alla fall det är Satans unge kan man säga att det är liksom nummer ett. Och man ser ju bara det, även om det inte är Barack Obama så är han ju en antikrist. Oavsett som det finns många av i denna jorden som även Bibeln talar om. Det finns många antikrists, men det finns en med ett stort A, antikrist, som då kommer komma längre fram. Men man ser ju hur denna världen älskar Barack Obama. Folk som liksom hatade och hatar Donald Trump eller George Bush och sånt. Liksom när han var president, kändisar och allt möjligt attackerade och attackerar nu idag Donald Trump och så. Men säg någon kändis i princip, förutom väldigt få, som har attackerat och sånt Barack Obama. Folk i kändisskapet har kallat han Gud och den bästa presidenten och allt möjligt. Så det är så mycket kärlek till den personen så det är inte klokt.
Så att det är mycket som tyder på att det kan vara han, men jag vet inte. Men i andra Thessalonikerbrevet så står det att han är liksom laglöshetens, liksom han är en syndare mot allt som är rättfärdigt. Det står, sedan ska den laglöse öppet träda fram, men honom kommer Herren Jesus att döda med sin muns anda och förgöra när han visar sig vid sin ankomst. Så antikrist, vem det än kommer bli, borde kanske läsa Bibeln lite och inte lyssna på Satans lögner. Så kanske han slipper, ja, då skulle han slippa eldsjön senare. Jag läser lite mer om antikrist i andra Thessalonikerbrevet. När det gäller vår Herre Jesu Kristi ankomst och hur vi ska samlas hos honom, ber vi er bröder att inte så plötsligt tappa fattningen och bli skrämda, vare sig av någon ande eller av något ord eller brev som påstås komma från oss och som går ut på att Herrens dag har kommit. Låt ingen bedra er på något sätt, ty först måste avfallet komma och laglöshetens människa antikrist, fördärvets son, öppet träda fram. Motståndaren som förhäver sig över allt som kallas Gud eller heligt, så att han sätter sig i Guds tempel och säger sig vara Gud. Kommer ni inte ihåg att jag sa er detta när jag ännu var hos er? Ni vet vad som är som nu håller honom tillbaka, så att han kan träda fram först när hans tid kommer. Redan är ju laglöshetens hemlighet verksam. Han som nu håller tillbaka måste endast först röjas ur vägen. Sedan ska den laglösa öppet träda fram. Men honom kommer Herren Jesus att döda med sin muns anda och förgöra när han visar sig vid sin ankomst. Den laglöses ankomst är ett verk av Satan och sker med stor kraft, med lögnens alla tecken och under och med all slags orättfärdighet som bedrar dem som går förlorade, eftersom de inte tog emot sanningen och älskade den så att de kunde bli frälsta. Därför sänder Gud en kraftig villfarelse över dem som, så att de tror på lögnen och blir dömda, alla dessa som inte har trott på sanningen utan njutit av orättfärdigheten. Det kommer ju komma ett sånt där grej som man ska få i högra handen eller i pannan, som många då tror är ett RFID-chip, som är då, som på engelska det heter Mark of the Beast, men som på svenska är vilddjurets märke. Men jag tror personligen inte att det är ett RFID-chip. Jag kan inte säga att det inte är det eller att det är det, men jag säger att jag tror inte det, och jag har en anledning att jag inte gör det, men jag går inte in på det här. Men i vilket fall så alla som följer Jesus kommer ju veta det, att det märket liksom. De kommer ju få det uppenbara att jag är säker på av Gud, så de kan säga nej, och då kommer de inte kunna köpa eller sälja, och de kommer få ett fruktansvärt liv och dö. De kommer bli mördade av antikrist och hans folk. Så ligger det till liksom. Det kommer bli ett helsike här på jorden om man inte då förs med i uppryckelsen redan innan den här laglöshetens antikrist kommer. När Jesus kommer, som det kallas på engelska, the rapture, alltså uppryckelsen, när alla de heliga åker upp i skyn. De som inte var seriösa med Jesus får en ny chans, men de kommer få ett helsike i 7 år om de inte hinner dö innan här på jorden, innan Jesus kommer tillbaka med sin andra ankomst, återkomst om man säger så. Och i Daniel 11:36 står det: kungen ska göra vad han vill och ska upphöja sig och förhäva sig över varje gud. Ja, mot gudars gud ska han tala sådant att man måste förundra sig. Allt ska lyckas honom väl till dess att fredens tid är ute. Ty det som har beslutats måste ske. Så han kommer må bra med sin sadism och känna liksom att han är the number one, den högste. Han kommer ju bli så lurad av Satan, kommer han vara, så det är ju inte klokt.
Så liksom han kommer väl tro att han kommer leva i evighet eller att han kan vinna mot Gud på riktigt eller någonting sånt liksom. Satan säger väl till honom som man gör med många andra att ja, men tro inte på det som står i Bibeln med att eldsjön och så. I helvetet är det ett party och bla bla, massa olika lögner. Men det finns faktiskt de som är så korkade och skiter fullständigt i att de kommer brinna i all evighet. Så de fattar inte hur fruktansvärt det är. Så de tänker bara på nuet och vill njuta och så. Och synda och leva rövare och liksom så i detta liv. Och få allt de kan få av Satan. Det var ju Satan ville ju ge Jesus allting i hela världen. Alla rikedomar och så i hela världen om Jesus skulle börja dyrka honom. Och då skulle vi inte haft någon frälsare idag. Då skulle det skulle varit fruktansvärt. Men som tur är så kan Jesus inte synda. Och han stod emot djävulen. Alla hans frestelser. Så det... Ja. Jag ska inte gå in mer på den här personen, antikrist. Men bryr inte så mycket om det. Han kommer när han kommer. Kanske i våran livstid, kanske senare. Kanske är det Obama eller så är det någon helt annan. Som lever nu eller senare. Och ja, får man inte helt och hållet uppenbarat från Gud så kan man inte veta vem det är. Och jag är inte helt hundra ännu. Jag måste få bekräftat som sagt. Så att det, men han, det, den dagen kommer i alla fall. Men oavsett om det skulle vara nu väldigt snart eller längre fram i tiden. Eller kanske våra barn och barnbarn och allt sånt lever och inte vi. Så är det så att det enda vi ska tänka på är att lyda Herren. Lyda Jesus, be till Gud, följa honom, leva heligt. För då behöver vi inte oroas för någonting. Ingenting. För då har vi Gud i våra liv oavsett hur, vad som sker med allting, alla profetior och så. Det enda vi ska tänka på.